Viveke Hid och Svante Axelsson och Tove Winiger från Sveriges Åkeriföretag. Allihopa. För nu tänkte vi att vi skulle ha en diskussion kring hur vi ska investera smartast för att skapa ett fossilfritt och cirkulärt samhälle. Och jag tänker att jag lämnar den frågan till er att svara på allihopa, en i taget. Och Vix är laddad ut, så du får börja. Jag kan ladda. Det är ju mycket som behövs för att investera. Men jag måste bara komma in lite på det här vi pratar om, att det ska bli lättare med tillstånd. Vi ser också att det måste bli mycket bättre tillsyn. Och med det innebär att för våra medlemmar så måste de ha en förutsägbar tillsyn. Det kan inte bero på var i landet de har sin verksamhet, om det klassas som ett avfall eller inte, om end of waste-kriterierna kommer att gälla eller inte. Utan det här är också väldigt viktigt för att medlemmarna ska våga investera. Sen tror jag också att vi har två miljömål idag. God bebyggd miljö och giftfri miljö. Och de här kan krocka lite ibland. Och det är därför det är så viktigt att när vi använder våra återvunna resurser, att man kan lita på det här materialet. Det är oerhört viktigt för att vi ska komma vidare. Mm. Och för, ska vi se om den är på? Ja, nu. För transportsektorns del, alltså de absolut viktigaste investeringarna här och nu är ju i bioraffinaderier och elektrifiering och sen förstås infrastruktur för dessa alternativa energislag. Det behöver verkligen komma igång så att vi kan få riktigt tryck i det. Jag kan bara instämma. Delvis så vissa saker som jag tänkt säga sa jag inte, för att det sa antingen du eller sa du och sa ni här. Ja, men det är det här med tillstånd. Självklart att ha en förutsägbarhet. Att det här med att hitta strukturer, hur vi kan hantera material och få upp flödena så att vi får reella material, alltså stora flöden. Många företag vill idag gå över till att använda material som kan ha varit cirkulerat. Men där man är osäker då på hur pass säkert är materialet när det gäller kvaliteterna. Så ska jag tillägga en sak som egentligen Svante var inne på. Ja, varför elbilarna har blivit stora, det är för att vi redan hade egentligen infrastruktur för el. Men det många i bilbranschen ser när jag pratar speciellt i Japan är ju vätgas, bränsleceller. För att det är mycket smartare. Men där har man idag inte infrastruktur. Så jag tror att vad Norden skulle kunna vinna på, för det här kan inte bara vara Sverige, det är att Norden tar ett kliv framåt och faktiskt börjar satsa på vätgas. För det tror jag kommer vara det stora och vilket kommer göra att vi kan vara en föregångare. Och där återigen, för att få upp volymerna, så är ni som bransch extremt viktiga. För börjar ni i er fordonsflotta gå över till det här, så kommer volymerna vara väldigt stora. Vilket gör att det blir ännu mer intressant för olika aktörer att komma in. Bra. Medskick att ta med sig där helt enkelt. Mm. Svante, vad säger jag du? Jag tycker också att jag tror vi kommer leva både med batterier och vätgas, och batterier måste ju bli hållbara batterier, och det är ju sagt en nordisk affärsmodell egentligen. Och vi har Northvolt, vi har bilindustrin Cars och vi har AB. Men cirkulära har ju Chalmers tagit fram en bra teknik. Alltså man kan ju cirkulera ett gammalt batteri med 95% kobolt och litium. Och det kommer bli en enorm affärsidé att producera mest hållbara batterier, för det kommer att bli enormt konsumentsnack om den produkten. Så det tycker jag vi ska investera i, de här cirkulära lösningarna som kan få ut alltså 95%, det är som en aluminiumburk. Och då förstår vi nu hur det kan snurra. Så den där batteridebatten måste vi ta makten över, för det florerar ganska mycket så här, nulägesbilder, men inte framtidsbilder. Det andra är, som kanske inte, att jag är ganska förtjust i plastraffinaderier. För plasten måste ju cirkulera, men jag ser också att ska det bli en global lösning så tror jag inte vi kan hålla på och sortera, det tar för lång tid. Och vi har mycket plast i havet, så ska vi få ett riktigt tryck i detta så borde vi egentligen ha en stor fet ratt i Stenungsund, tänker jag. Man trycker ner all plast, trycker in el och bryter upp det i molekylnivå och sen gör ny plast av gammal plast. Då får man ju samma som stålet, det kan gå runt hur länge som helst. Och det där är ju nu precis i sin linda, och där borde väl Sverige vara nästa hybridsatsning, tänker jag. Ett plastraffinaderi i Stenungsund. Ja, intressant. Vad säger du?
Nej, men jag tänker på förutsättningarna för att investera. Vad är det som krävs? Alltså det är, förutsättningar för alla investeringar är stabilitet och förutsägbarhet. Så att jag tror det viktigaste vi kan se det är långsiktiga överenskommelser som skapar stabilitet och som skapar rätt förutsättningar för att våga investera. Det kommer krävas, man bedömer att under de närmaste 30 åren så krävs det kanske 1 000 miljarder investering i energisektorn, både i näten och i kraftproduktionen. Alltså, om vi inte har stabila förutsättningar så kommer de investeringarna inte göras, åtminstone inte med privat kapital. Så stabilitet i förutsättningar tror jag är det allra viktigaste. Och utmaningen det ligger ju att vi samtidigt parallellt med detta har en snabb teknikutveckling. Alltså, när jag köpte en dieselbil för 10 år sedan, då ville jag ju egentligen ha den där bensinmotorn. Men jag köpte ju dieselbilen för att jag skulle vara lite miljövänlig, trodde man då, med partikelfilter. Och så några år senare så är man ju nästan kriminell, känns det som, när man har sin dieselbil. Nu har jag en laddhybrid då, men alltså, det är klart att tekniska utvecklingen gör att en del av den förutsägbarheten är svår. Vätgas är ett bra exempel. Norge ska vi titta på när det gäller vad de gör nu med separationen av vätgasen från naturgasen och carbon capture systems. Superspännande saker som händer. Det utmanar ju möjligheterna till att sätta långsiktiga förutsättningar. Men så gott det någonsin går så måste vi skapa långsiktighet i förutsättningarna. Annars så kommer man inte orka göra investeringar utav den här kalibern. Mattias ville kommentera det. Jag tänkte, till dags dato har vi egentligen designat produkter som har varit ganska fixa, som vi har använt dem under hela livslängden. Det jag ser kommer komma är att faktiskt leverantörerna designar produkter där det finns vissa moduler som är lätta att byta ut och som man lättare kan uppdatera och uppgradera just för att hantera den här problematiken du är inne på. Vilket också vi kunder kommer ha stor glädje av. Däremot i infrastruktursystemet så skapar det ändå utmaningar. Ja. Bygger vi ett infrastruktur för vätgas, bygger vi ett infrastruktursystem för laddning medan du kör, eller bygger vi ett infrastruktursystem för laddning på fasta platser men på många platser. Alltså de här besluten som behöver ändå tas kräver lite guts, för de kommer ju vara stora och de kommer behöva leva under en rimligt lång tid. Och vi lever med lite oklara förutsättningar, vilket gör vi måste göra några stora bets. Men sen har jag med det såklart, men på infrastruktursidan är det svårt att vara helt flexibel. Det kan man också tänka sig en steg-för-steg-variant. Vi behöver fram el till vägarna, det verkar många överens om. Men hur ska vi sen fånga upp elen vid vägen? Ja, men det måste vi inte besluta nu. För vi har så lång tid på att få elen till vägen, så låt oss göra det nu. Så kan vi snacka om det, vilken typ av infrastruktur vi ska koppla ihop det med. Så vi inte sitter och väntar på den slutgiltiga lösningen. Men är det framförallt statliga investeringar vi behöver som skapar förutsättningar? Eller är det företagen som ska investera i, även om de inte ser den direkta lönsamheten? Jag är övertygad med att företagen kommer att stå för den stora delen av investeringarna. Och det kommer att vara en förutsättning för att du ska ha rätt hastighet i investeringstakten. Sen är det klart att det finns vissa delar i det här där staten måste göra investeringar. Jag tror också att vi behöver hitta sätt att ta vara på. Det finns enormt kapital i pensionssystemet, i banksystemet, som inte vill något hellre än att investera i svensk infrastruktur. Men där vi begränsas av en del lagstiftning som kallas EU-statsregler. Vi måste hitta sätt att låta de här hundratals miljarderna få jobba i svensk infrastruktur. Vi kan investera i kanadensisk infrastruktur, men inte i svensk. Det måste vi hitta sätt runt. Ja, Tova ville kommentera. Jo, men jag tänker alltså, vi måste ju ha flera olika lösningar för att kunna, så vi måste titta både på vätgas och på el och alla de här olika parallellt, därför att ersätta den oljan som vi har byggt upp hela systemet på, det kommer inte gå hur lätt som helst. Men sen apropå investeringar, om de ska vara privata eller statliga, alltså vi har tittat på det här med finansiering av bioraffinaderier. Vad är hindret som gör att man inte går in och investerar nu som det ser ut? För att vi har ju reduktionsplikten på plats och allting torde vara relativt enkelt. Och ändå så är det många stora privata investerare som står där. Men man väntar, för att långsiktigheten finns inte ännu. Så att i en rapport som kommer om 2 veckor ungefär så har Svebio tittat på hur man kan liksom överbrygga den osäkerheten och göra så att man ger förtroende. Till exempel genom att staten går in och garanterar liksom skillnaden mellan det kanske för låga eller osäkra marknadspriset och det som behövs för finansiering. Till exempel lite olika delar där man kan se just där, hur kan staten stötta så att det privata kapitalet kan komma in. Och det tror vi verkligen är, alltså för att få skjutsen för att komma igång i, även om det är alltså de olika perspektiv som behöver lyftas.
Mattias vill också. Nu sa du precis det jag tänkte säga, vilket jag verkligen tror på. Men så finns det en sak vi lät glömma, för du var inne på pensionsfond och sånt. Internationellt finns det väldigt mycket pengar där man idag vill hitta lösningar, alltså låna ut pengar till smartare, mer resurshåll och hållbara lösningar. Där man då ljus och lykta letar efter det här. Och här ser jag att här i Sverige, med vårt goda liksom, förtroende som vi har ute i övriga världen, har vi möjlighet att kunna attrahera kapital för att hjälpa till att få en omställning i Sverige. Som vi har nytta av, men sen samtidigt vi kan visa så världen kan lära sig av oss. Du brukar prata om att vi ska liksom vara det här... Ja, världsutställning. Världsutställning. Jag ser att vi verkligen kan vara det. Svante, vill jag? Jag tänker också på affärsidéer. Där finns jättemycket att göra. Och jag upplever ju att, man uttrycker sig rått, det privata ägandet är på väg ut. Att äga en bil 2030 tror jag inte är sannolikt. Och Volvo vill ju hitta affärsidéer där man kan ta ansvar för hela produkten, få tillbaka batteriet. Alltså man får ju den här långsiktigheten. Alltså dumma konsumenter kan man ju lura, men man lurar sig inte sig själv gärna så mycket lätt. Så att man får mer av ett lån- och leasingsystem, så får vi en helt annan affärsidé i de flesta produkter. Det är i kombination med ekodesigndirektivet som faktiskt kan styra produktvalet. Alltså LED-lampan dök ju upp bara helt plötsligt när glödlampan försvann. Alltså ekodesigndirektivet är kanske enormt viktigt styrmedel på EU-nivå. Och sen tänkte jag också koppla tillbaka till stöd för det som man vill ha. Och vi har tänkt på polluter pay principle, det sägs ju ofta, men beskatta det äckliga så kommer det nya växa fram. Har ju inte varit så succéartat som vi faktiskt tror. Men däremot tycker jag att det som verkligen har funkat, det är faktiskt kvotplikter. Alltså tvinga in det dyra fast det är bättre. Reduktionsplikten är ett exempel på det. Vi får in mycket, mycket snabbare bio nu än en svinhög koldioxidskatt. Och vi får också mycket säkrare spelregler för investerarna. För vi importerar ju 90% av biodrivmedel. Vi är bäst på att använda biodrivmedel i flottan. Men vi dammsuger i världsmarknaden och producerar nästan ingenting själv. Och det beror ju på att vi inte har haft den här reduktionsplikten. Och igår var det ju happening där man tittade på också kanske produktionsstöd till biogas en viss period för att sen kunna springa själv. Lite knuffpolitik, inte bestående subventioner, men lite under en viss kort period så man får upp volymer. Det tror jag på, för vi måste bli självförsörjande. Vi som bor i Veboden och har mycket åkermark. Vic? Nej, men jag tror också det här med ekodesigndirektivet och allt vad det medför. Det jag kan se idag är att vi har väldigt många utbildningar på högskolenivå. Man pratar inte om materialval, man pratar inte om hållbarhet, man pratar inte om resurseffektivitet. Och jag tror att det måste börja där, att de som faktiskt gör våra produkter och utvecklar det börjar tänka rätt redan från början. För då kommer vi att komma betydligt mycket längre. Och vi har ju börjat lite idag. Man börjar ha lite samarbete med återvinningsindustrierna utifrån produkter som ska utvecklas. Men det är ju så mycket kvar att göra. Så jag tror just det här med ekodesignen. Vad sätter man på marknaden från början? Mattias? Som från universitetet kan jag säga att jag har glädjande budskap till dig. Det är ett otroligt tryck från studenterna just på att vi faktiskt, de vill ha mer av den typen av utbildningar, vilket ställer till ett helvete för mig för att jag måste undervisa så mycket och mina kollegor. Men det är otroligt roligt, bara de sista 5 åren, och det är inte bara ingenjörer utan även ekonomer och andra olika aktörer. Så att det är jättekul, men det är också det som jag tycker är otroligt roligt, det är just industrins och näringslivets faktiskt ganska dramatiska förändring av fokus. Jag har varit med, inte lika länge som Svante, men i alla fall 25 år. Och när jag började prata för många år sedan så var det här liksom... Ja, men det var något man gjorde för att det skulle se lite snyggt ut, ursäkta. Idag är det strategiskt affärsbeslut. Man ägnar alltså 60% i vissa bolag på styrelsemötena för att diskutera de här strategiska frågorna om cirkulär ekonomi. Just ifrån ett ekonomiskt perspektiv, för man ser att det här tjänar vi mer pengar på. Och sen i vissa bolag, vi kanske inte var så öppna med att de har faktiskt gjort en hel del ekodesigngrejer för att de har kapat sina kostnader för tillverkning med en 40-50%. Behövs det mer av, regeringen har ju lagt mycket pengar i klimatklivet och industriklivet. Behövs det vad är nästa kliv? Vad tror ni, Mattias? Problemet som jag är inne på det här är att vi kommer aldrig lösa klimatfrågan om vi inte hanterar resurshanteringsfrågan. För att det är resurserna som gör att vi faktiskt mångt och mycket har en stor miljöpåverkan. Vi måste ta tag i den frågan. Det har varit för mycket fokus på klimatet. Men sen är det också så att vi sitter idag med väldigt mycket lösningar. Vad regeringen och riksdagen framförallt bör fokusera på, det är att implementera mycket av den kunskapen och den
det som vi faktiskt har. Och för att kunna göra det, faktiskt då använda offentlig upphandling som en viktig morot i detta omställningsarbete. Alltså, bygga marknaden. Svante, har det varit för mycket fokus på klimatet? Ja, ibland kan man säga att ibland kan man nå klimatmål via att gå in köksvägen, brukar jag säga. Alltså, man kan argumentera med helt andra. Alltså, försvarspolitik kan ju driva bioraff lika väl som klimatpolitik. Så att det, ofta är det lättare att argumentera för de mer egoistiska intressena innan man tar de här riktigt altruistiska. Så att det finns jättemycket hälsopolitik, alltså stadsluftsfrågan är mycket billig klimatpolitik. Så att man bör titta på andra argumentationsgrunder så mycket man kan. Men sen tror jag att klimatfrågan ändå är en sån stark fråga som människor ändå berörs av och tycker är viktigt om företaget är i framkant. Svar på din fråga tycker jag att det är, jag tror inte det är så mycket pengar som behövs som man tror egentligen, utan det är att skapa spelregler. Staten kan ju inte hålla på att pumpa ut pengar hela tiden, utan som Jacke säger, det finns ju jag var på en sån här pensionsfondsgrupp igår, de sitter ju med så här mycket pengar, de hittar ju inte objekten. Så de vill ju gärna komma loss och hjälpa till. Och då handlar mycket om att riskminimera. Hur skapar man riskminimeringen? Och då är blocköverskridande uppgörelser kanon, sektorsmål kanon, konflikter av olika slag, även bioekonomisk strategi som man förstår konflikter mellan naturvård och bio. Alltså staten kan minska risk genom att vara tydlig på väldigt många områden. Det gör att kapitalet också vågar gå in. Sen har vi EIB. Vi har till och med en vice ordförande som heter Thomas Östros i EIB nu. EIB är den stora, världens största utvecklingsbank. Och ofta går in och tar krockkudden. Så att går EIB in, vilket de gör i Northvolt, i SSAB, Hybrid etc. Då går andra banker in. Så att EIB är en enormt viktig spelare för att få det andra kapitalet att våga vara med. Jan-Olof, du ville kommentera det. Jag tänkte bara två saker igen, eller kanske tre. Men kapitalet, absolut. Våra pensionspengar här, det finns en inte obetydlig del av det. Det går ju bra och sådär, och börsen gick ju väldigt bra förra året och då kan man glädjas åt det. Men det sitter säkert 50-100 miljarder med negativ avkastning. Så att det är klart att det finns pengar som söker avkastning och gärna i den här typen av infrastrukturella investeringar. Jag tycker att du säger det perfekt, Svante. Jag tror det viktigaste regeringen kan skapa, det är förutsättningarna för att frigöra liksom drivkraften i näringslivet. Det är inte att skjuta till 500 miljoner där eller en slant där, utan skapa stabila spelregler. Använd gärna offentlig upphandling. När vi skapar lokala regler i Sverige som vi inte har på andra ställen, så missgynnar vi emellanåt svenska företag. Vi missgynnar förmågan att skapa klimatexport. Jag tycker det är oansvarigt mot klimatet, oansvarigt mot svensk välfärdsutveckling. Däremot när man använder offentlig upphandling, då skapar vi ju samma förutsättningar för alla. De utländska budgivarna in på detta, det är ju inga problem att det är en utländsk budgivning, men då spelar de på samma förutsättningar. Det är ett mycket, mycket bättre instrument. Tove ville kommentera också. Mm. Nej, men jag kan ju bara helt instämma i vad du säger här. Och för att ta ner det lite mer på jorden. Alltså vad innebär klimatklivet för till exempel ett renhållningsföretag? Jo, men det innebär att man kan få ett stöd för att investera i en lastbil som är något dyrare, för att det är en gasbil eller en elbil eller sådär, för att kunna liksom hämta hem. Så problemet där blir ju att det vi egentligen borde diskutera är ju avtalsperioderna och efterhandsmarknaden. Vad gör vi med den lastbilen sen när den behöver gå vidare till en ny marknad? Apropå det cirkulära tänket. Det är där problemet ligger många gånger än liksom investeringskostnaden här och nu. Och det är då det här långsiktiga helhetsperspektivet behövs, både från politiken men också i marknaden i relation till kunder och andra. Mattias har den. Jag skulle kunna kommentera, men jag tänker kommentera just offentlig upphandling. För att det är också det här med att offentlig upphandling, och vi har upphandlingsmyndigheten. Vi pratade förut att det är ungefär någonstans med 700-900 miljarder som är offentlig upphandling, fast det är väldigt osäkra siffror för att man inte har riktigt bra statistik, vilket är egentligen ganska anmärkningsvärt i sig. Så har vi tillsatt regeringen tillsatt upphandlingsmyndigheten som ska då hjälpa kommuner, staten och regioner att faktiskt upphandla på ett effektivare sätt, mer klimatsmart, men har väldigt mycket fokus på miljö. Men har inte satt krav på att de faktiskt sen ska använda de här direktiven och reglerna och kraven. Det har man inte gjort. Och sen satsar man styrmodligt ungefär 100 miljoner på upphandlingsmyndigheten per år, vilket är man inte riktigt seriös om man nu vill få till någonting. Men det är inte det jag vill komma till. Men just det här, upphandlingsmyndigheten skulle också kunna vara en väldigt viktig aktör, just för att vad de gör, det är att de ger förslag på krav.
krav. Om då alla börjar använda de här kraven så blir det också mycket lättare för er aktör att spela på marknaden. För att nu är det ju så att alla ställer olika krav i upphandlingen, vilket gör att ni har många gånger ett helvete. För en kommun har en typ av krav, en annan kommun har en annan typ av krav och så vidare. Att få mer harmonisering skulle vara väldigt, väldigt värdefullt. Vic ville kommentera också. Nej, men jag tänker lite på vår slogan som vi har där. För ett resurseffektivt samhälle med återvunna råvaror och cirkulära materialflöden. Och det är mycket det precis som upphandlingen ska kunna gynna. Och för oss är det fullständigt självklart att det ska gynna produkter som är ekodesignade på rätt sätt. Men också det som är gjort av återvunna resurser. Och det här är ju liksom en grundstomme för det cirkulära för oss. En kommentar där. Jättesnabb. Här tror jag också vi lever en liten miss i föreställningen. Det här med att vi pratar om återvunna material. Idag är suget på vissa material när det gäller återvunna material så pass höga så att om någon konstig anledning så mängden återvunnet material som man säljer är större än det faktiska volymen som skulle kunna vara. Vilket innebär att man idag från primärproduktionen pumpar in material som man säljer som återvunnet för att det är mycket mer lönsamt. Man får mer betalt för återvunna material än primärmaterialet. Ja, det är lite olika vad det gäller för material, tror jag. Ja, det är det självklart. Kommentar från Svante. Jag tyckte det var en intressant diskussion du hade där, att det är inte återvunna som ska premieras. Om man har tuffa så här, hållbarhetskrav så blir det väl det återvunna som borde vinna de flesta fighter. Men det är klart det är en ganska bra konkurrenssituation att det inte är öronmärkt på det sättet. Jag tycker en bransch som är spännande är ju textilbranschen. Där man har väldigt mycket kundrelationer och en stark medvetenhet och betalningsvilja. Där skulle man kunna gå in och koppla ihop någon slags kvotplikt eller någonting som skapar att vi får en ny nisch i skogsindustrin. För de vill ju bygga, Domsjö har ju en anläggning för textil, men de har ju inte fått investerare som går in där. Men skulle man få en tydligare marknad för att blanda in det cirkulära med bättre kvalitet så skulle det också vara en del av svensk bioekonomi. Absolut. Nu har jag ju utlovat publikfråga. Är det någon som vill ställa en fråga? Är det ingen som tycker något om det här? Vilka bra frågor du har ställt. Då kan jag, om ni funderar på det, kan jag säga, jag tycker det är kul med Svante i den här rollen. Och det är kul att vi har jättebra samarbete och ja, men faktiskt tycker väldigt lika i väldigt många frågor. Sen ni tycker vi inte lika i alla frågor. Tar man den här sista frågan till exempel, är det en fantastisk idé. Men låt oss inte göra det i en för litet avgränsat geografiskt område. Då blir det inte konkurrens. Då stimulerar vi bara produktion på ställen som släpper ut ännu mer och så tar vi in det hit. Så vi måste liksom tänka stora tror jag, geografiska områden. Sen är det spännande område. Jag vet att det ska upp med en liten butik här i stan om inte allt för länge. Där man kombinerar en butik där man bara kommer sälja kläder från återvunna textilmaterial. Och ha uthyrning av festkläder. Alltså du vet, det börjar hända någonting. Du kopplar tillbaka bara kort. Jag tror det egentligen är en intressant idé det där. Alltså, telefoner, kavajer, kommer jag äga det 2035? Det är inte säkert alltså. Och det är en helt annan logik. Du får en helt annan hållbarhetstänk i en sån affärsidé. Kan vara så. Nu är det faktiskt så att ni får ta era publikfrågor, haffa de här när de går ner från scenen. För nu är det faktiskt dags för lunch. Och under lunchen får ni också passa på att träffa våra utställare. Det finns senaste elbil och gasbil och lite sånt att titta på. Och ni får jättegärna hinna med det också under lunchen. Men vi ses tillbaka här igen 12:45. En stor applåd till den här fantastiska panelen.